vad vi än håller på med och vad vi än gör, så mår vi människor bra av att få feedback. Vi behöver få höra när vi lyckas och vi behöver få reda på när vi gör fel så vi kan rätta till våra misstag. Därför är det viktigt att man också i skolan får en bra information hela tiden om den kunskapsutveckling och det lärande man håller på med. Självklart ska vi ha betyg mycket, mycket tidigare än vi har idag. Rösta på Folkpartiet.